Allé! Ja, de är helt nya de här. Från Tennis Point Premium. Oh, grymt stoppar efter det också. Munkhammar, vad blir för skor då? Uff, svårt att säga. Det är det. Som man spelar nu. Det är löjligt bra alltså. På igen. Vad är det för game han gör? Patrik går runt och skrattar lite. Från Filip som lämnar anläggningen nu. Lite tråkigt, men 0-15 Munkhammar. Nu då. Han bränner den. Fansen här, de hördes mycket innan match. Väldigt tyst nu på läktarna. Men nu är det stentyst här i Nynäshamn på centerkorten. Det är som att de är i chock. Men vad som händer just nu. Nej, det är löjligt bra alltså. Oh! Det kommer lite show också från min kammare. Nej, det går inte att spela bättre än vad Filip Söderqvist precis gjorde här. 4-0. Spela felfritt, va? 4-0, det är en helt prickfri insats. Och Patrik kan bara säga grattis. För att det där var bland det bästa vi har sett i TP Opens historia. Vågar jag lova.